Det mullrar om veterantraktorerna hos Tom Ragnar i Aneby i Småland. Munktels 25 och 2 år kämpar med plogarna i den sega leran. Tänk om det hade funnits diffspärr. Det är inte upp. Där kommer Tom Ragnar och hjälper till. Nu är Tom ute med sin Johnston. Men inte ens en traktorkung klarar sig själv idag. Mycket bärgning blir det. Järnhjulen funkar bra i blötan.